God dag alla gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Är ni inte, vet ni, har ni hört talas om den gamla tv-serien som, jag skulle inte säga att det är en barnserie eller något sånt, utan jag skulle säga att det är, alltså men både för barn och vuxna. Kråkguldet heter den, vet ni vad det är? En väldigt bra serie från 1969. Det, så här ser den ut. I alla fall, det är en box med tre filmer. Kråkguldet, så ser den ut, den i mitten, filmen, serien. Om ni vill, om ni är intresserade och har sett den, så skulle jag kunna göra en kort, som inte dokumentär, men när jag åker och besöker de här inspelningsplatserna för filmen, för jag vet vart de ligger. Och om ni inte har sett Kråkguldet, så finns den att se på Öppet arkiv, SVT Play. Och det kommer jag länka i beskrivningen till er som är intresserade av att se den. Den är riktigt bra, jag rekommenderar det starkt. Så tryck på länken i beskrivningen. Vill ni det, så skriv det, för jag kan göra det om ett, inte idag, men det ligger utanför Örebro, i platsen heter Grythyttan. I serien, så, i Kråkguldet, så kallas den för Granhyttan, men i verkligheten så heter den Grythyttan. Är ni intresserade av att se det, så tumma upp videon och skriv det i kommentarsfältet, så kommer jag någon gång göra det. Säkert inte jättelångt kvar. Jag behöver bara åka till Örebro, sen ta bussen mot Hällefors. Så skriv det i kommentarsfältet. Vi ses.